Men går man till Danielsboken, som då är en i mångt och mycket profetisk bok som manar till insikter om det som ska komma, så beskriver det en händelse i Danielsboken 7, 13-14, som talar om vad är det som sker eller skedde i den himmelska världen när Jesus försvann ur deras hus. Och vi läser: Jag såg vidare i synen av natten hur en som liknade en människa kom i himlens skyar. Han nalkades den uråldrige och fördes fram inför honom. Åt honom gavs makt, ära och herravälde, så att människor och alla folk, nationer och språk skulle tjäna honom. Hans välde är evigt, det ska aldrig upphöra. Hans rike ska aldrig gå under. Det var detta som hände. Det som inte syntes, men det som blev en verklighet. Den sista bilden som man har brukar bita sig fast. Jag tänker den sista bilden av en människa som man får besöka eller möta i jorden. Och man kan tänka sig att den sista bilden av Jesus, det är när han lyfter sina händer över lärjungarna och välsignar. Alltså, finns det något bättre sätt att ta avsked? Och det är klart att de var fundersamma, det kan man nästan tänka sig. De hade ganska nyss förstått att det här är stora grejer. Han har uppstått. Han säger att han ska bygga sin kyrka på oss, som inte vet riktigt vad vi ska tro. Och så säger han, just i det här sammanhanget, att han välsignar det. Och det är ju inte konstigt, men han välsignade under hela sitt jordeliv. Han välsignade brödet, han välsignade barnen, han välsignade lärjungarna, han välsignade människor, och de fick uppleva hur han rörde. Och han välsignar lika fast idag. Det är det som är evangeliet. Inte att han bara gjorde det då, utan han gör det just nu. Och från dessa välsignande händer, de sårmärkta händerna, så strömmar det idag läkedom rakt in